Jag ska beräkna integralen exakt från 0 till 2 av E upphöjt till 0,5 X. Så då får jag ta och ta fram en primitiv funktion till det här då. Det blir då E upphöjt till 0,5 X och så sen en 2 framför här. Från 0. 2. Och varför det blev en 2 här framför? Jo, det är för att om jag deriverar två gånger e uppe till 0,5x så kommer tvåan att multipliceras med 0,5 här uppe i exponenten. Och två multiplicerat med 0,5 det blir ett. Så därför så står det ingenting här utan här så står det en etta som man inte skriver ut. Då. Så. så jag tar och beräknar då från 0 till 2. Stoppar in tvåan först. Så får jag två stycken E upphöjt till 0,5 gånger 2. Det är 1. Subtraherat med 2 multiplicerat med E upphöjt till 0. Och Här då får jag två stycken E. och E upphöjt till 0 är 1. så Det blir minus 2. Sådär kan jag svara. Annars kan jag bryta ut en tvåa och skvara så här också. Två parentes. E minus 1. Det är också ett alternativ att svara. Men svara exakt ska jag inte göra något närmevärde. Jag kan ju räkna ut vad det här är då. 2E upphöjt till 1. Subtraherat med 2. Så ser jag att det är 3,4365. Och så Sen kontrollerar jag om det stämmer när jag räknar integral på miniräknaren. Options, kalk F4 och integraltecken igen F4. Och så sen så sätter jag in det här då. i upphöjt till 0,5X. så där. Och så sen från 0 till 2. Så. Och då ser jag att jag får samma sak. Alltså har jag räknat rätt här.